Kopie nummer 5 eller 4. Omvandla till kvadratdecimeter. Så har vi a där. En kvadratmeter. Och det är exakt samma att säga en meter multiplicerar med en meter. Då har vi 10 decimeter multiplicerar med 10 decimeter. Så har vi 100 kvadratdecimeter. Varför gör det också? Därför att en meter är 10 decimeter. Så det finns två sådana som multiplicerar med varandra. 300 kvadratcentimeter. Skulle omvandla den till decimeter. Så vi vet att det här är 300 multiplicerat med en kvadratcentimeter multiplicerat med en kvadrat en centimeter bara. Multiplicerat med en centimeter. Och då vet ni att 10 centimeter är lika med en decimeter. Det vill säga en centimeter är lika med en tiondel decimeter. Alltså om man dividerar båda led med 10. Då har vi nu 300 multiplicerat med en tiondel decimeter multiplicerat med en tiondel decimeter. Så har vi 3 kvadratdecimeter. Se, 0,2 kvadratmeter. Och det är samma att skriva 0,2 multiplicerat med en meter. Multiplicerat med en meter. Då har vi 0,2 multiplicerat med 10 decimeter. Multiplicerat med 10 decimeter. Så har vi 0,2 multiplicerat med 100, det är 20 kvadratdecimeter.